Varmt välkomna till det här frukostseminariet. Vi ska prata ungdomars ökande psykiska ohälsa. Ni får gärna ta kaffe och macka och slå er ner. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och det är jag som ska leda det här seminariet. Jag är moderator och föreläsare. Jag jobbar främst med hållbar utveckling. Och vad ungdomars hälsa, kan någonting bli mer hållbar utveckling än detta? Knappast då. Ungdomar äter bättre. De tränar mer. Dricker mindre mängd alkohol. Men mår psykiskt allt sämre. Region Skåne har gjort en undersökning. Region Skåne är alltså värd för det här seminariet. Som visar bland annat detta. Fast på ett djupare sätt. Idag ska vi få en liten smakprov av undersökningen. Vi ska försöka diskutera hur vi kan arbeta med den här frågan. Som är så otroligt viktig. Vi kommer inte prata så väldigt mycket om varför. Jag kommer att ta det kort i undersökningen. Men vi vill framförallt fokusera på huret. Hur vi går vidare. Vi kommer att ha en panel här framme. Vi är också väldigt angelägen om att ni som sitter i publiken. För jag är övertygad om att ni har många engagemang. Stort intresse och besitter mycket kunskap. Att jag gärna vill få era tankar upp hit till oss på scen. Så. Jag ska ta och presentera lite grann. Av den här undersökningen. Det är så att 2000... Den ville sig inte riktigt. Nu ska vi se om jag får... Jag ska peka dit. Där har vi den. Den här folkhälsoenkäten gjorde 2012. Och igen nu 2016 i februari. 33 av Skånes kommuner var med. Och i den här enkäten, den här undersökningen, så ställdes det frågor till barn i årskurs 6. Årskurs 9 och årskurs 2 på gymnasiet. Och de allra flesta skoleleverna i Skåne mår bra. Det kan vi se i den här enkäten. Och det får vi faktiskt luta oss lite tillbaka och vila i en stund innan vi pratar mer om det som är mindre positivt. Pojkar mår fortsatt bättre genomsnittligen än flickor. Yngre elever mår bättre än äldre elever. Och, eller män snarare, genomgående så har den självskattande hälsan sjunkit ganska rejält. Och den största försämringen har då skett i gruppen flickor i årskurs 9 och i årskurs 2 på gymnasiet. Minst två besvär är mer än en gång i veckan, ser ut så här på staplarna. Som ni ser så har det ökat ganska kraftigt. Det vi ser bland annat är att ungdomar, framförallt flickorna, en av fem flickor, skär eller rispar sig varje vecka. En av fem. Det är en svindlande siffra. Vi ser också att stress i skolan anges som en stor orsak till psykisk ohälsa. Stressen sticker väl framförallt ut i gymnasienivån årskurs 2. Och bland annat, eller främst rättare sagt, bland flickor. Jag har själv en dotter som gick ut tvåan på gymnasiet. Och jag kan säga att det hon kom hem och rapporterade om bristande studieplanering och mående bland flickorna i hennes omgivning var ganska fasansfulla rapporter faktiskt. Och man förstår att de inte klarar av att må bra psykiskt i den miljön som vi ser. Någonting som också är väldigt oroande, det är att framtidstron sjunker. Och tilliten sjunker. Andelen som ser ljus på sin framtid har minskat bland både pojkar och flickor sedan 2012. Det enda undantaget, och de här sticker ut lite grann genomgående i undersökningen, det är pojkar i årskurs 6. Det är de som mår bäst. Pojkar i årskurs 6 mår bäst. Generellt kan vi se i den här undersökningen. Men den största minskningen av framtidstro har skett bland flickor i årskurs 9. Och flickor i gymnasie årskurs 2. Den här undersökningen finns såklart tillgänglig på Region Skånes hemsida. Folkhälsoenkät 2016. Så det är självklart välkomna att ladda ner och fördjupa er mer. Den är ganska omfattande. Så nu har vi bara precis fått en liten kort presentation. Vi ska fördjupa oss i ämnet. Jag vill bjuda upp våra gäster här. Yvonne Augustin, regionråd från S. Och vi vill bjuda upp Gilbert Tribot, andre vice ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden från Liberalerna.
Vi har Sofia Mellgren, uppdrag psykisk ohälsa, SKL, Sveriges kommuner och landsting. Och vi har Jakob Adamovic, vice ordförande Sveriges förenade studentkårer. Och jag kommer backa hit så ni får plats här tillsammans med mig. Kom gärna hela vägen in till bordet så ni kan ta lite vatten och luta framåt. Och som sagt, jag har en handmikrofon här. Vi kommer hålla på till kvart i. Så det finns gott om tid för er att spela in och komma tillbaka med reflektioner på vad panelen säger. Och även frågor såklart. Det kommer in rapporter från BUP. Det kommer in rapporter från elevhälsan, från studenthälsan. Att de inte mäktar med den här strömmen av ungdomar som inte mår bra. Regionskolan arbetar med första linjen mottagning. Och är något som heter en väg in. Men komplexiteten bland ungas dåliga hälsa, psykisk ohälsa ökar. Och den stora frågan här, så vi börjar liksom väldigt brett. Vad ser ni finns för möjligheter att lösa, att hjälpa de här instanserna, kanske skapa fler möjligheter att ta hand om de här ungdomarnas mående? Yvonne? Ja, jag tror för det första att vi har mer tidigt nu börjat upptäcka den psykiska ohälsan hos våra ungdomar. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt, att vi kan förhindra att man som vuxen blir en patient inom psykiatrin. Vad vi kan göra, det är ju att se till så att hela samhället samverkar kring att våra ungdomar ska få det bra. Detta är inte en fråga bara för sjukvården och psykiatrin. Det är en fråga för kommunerna och för våra föreningar och ja, i stort sett hela samhället. Sen har jag också en fundering på att... Jag sticker kanske ut hakan lite här, men det får du gärna göra. Frågan är om vi har blivit duktigare på att upptäcka den psykiska ohälsan. Alltså psykiatrin har ju blivit mer tillgänglig i och med en väg in och första linjen. Och kanske man tröskeln att söka inte är så hög som den var för ett tag sedan. Sen säger jag inte att inte behovet fanns för. Men det kan vara en förklaring till att det ökar så här väldigt mycket. Och sen är det ju alla de andra förklaringar med självbild och att man är väldigt mycket mer utsatt idag. Men ökningen, förlåt, för mina undersökningen är jämförande. Mm. Den är liknande, den är utförd på likadant sätt 2012 och 2016. Så det kan ju inte riktigt ha med att det är lättare att söka in, utan det är ju självskattning de har gjort, eller hur? Ja. Mm. Men det är ju mer, man söker mer på nätet idag än vad man gjorde, kanske inte 2012, men för 10 år sedan. Jag tror att det har blivit mer tillgängligt för våra ungdomar att sätta ord på det som kanske gör ont i hjärtat eller i själen. Det är mina tankar. Det är så du tankar. Menar, ja. Okej, jag förstår. Gilbert? Alltså jag tror att det är mer tillåtet också. Mm. Det, alltså att prata om. När jag var ung, nu är det några år sedan, men när jag var 15 års åldern, det är 30 år sedan precis, så var det så att då kanske man inte pratade om att man mådde dåligt, utan då gick det ut och söpte skallen i bitar och så liksom... Självmedicinerade? Ja, men absolut. Så jag tror att egentligen så tror jag att det fanns en rätt så stor psykisk ohälsa bland ungdomar även då. Men att man inte vågade prata om det på samma sätt. Det tror jag är en förklaring, och det är jag faktiskt tacksam över att vi vågar prata om det. Jag tycker det är bra att vi vågar prata om det. Tycker det är bra att det finns ministrar som säger att jag har mått dåligt i själen. Och att vi vågar öppna upp oss i de delarna, för då är det också lättare att få hjälp. Det tror jag är jätteväsentligt. Men sen är det klart att de här apparaterna har ju sina fantastiska fördelar. Fantastiska för att vi kan använda det och ge människor hjälp. Men vi måste också lära oss att hantera dem. För jag ser ju min dotter som är 15. Vi har haft jättemycket samtal där hemma. Vad använder vi den här till? Vad använder vi inte den till? Hur mycket får jag använda den? När lägger jag undan den? För det finns en avstängningsknapp. Vi får bara akta så vi inte hamnar för mycket i varföret. För det, jag vet att det är frestande. Nej, men det här för mig handlar inte om varför. Utan för mig handlar det om ett förhållande till det. Att faktiskt, det finns en teknik, den tycker jag är jättebra. Men vi måste också förhålla oss till den. Som en faktor till varför det finns. Absolut, absolut. Och då också en del... Begränsa och titta på det användandet, det har du alldeles rätt i. Jag tänker, om man tittar på samhälleliga funktionen, som var min fråga. Hur kan vi bli bättre på att... För detta är mer på individnivå. Vi som föräldrar kan ju gå in och ha synpunkter på hur våra barn använder våra devices helt enkelt. Men som samhälle, som struktur...
Utifrån din roll som politiker, kan vi satsa mer pengar? Ska vi öppna upp fler BUP-mottagningar, etc.? Ja, det faktum är att jag har en profession också, precis som Yvonne. Vi har jobbat i sociala sektorn, både jag och Yvonne. Så jag har faktiskt familjebehandlare och jobbat med barn som har far illa. Och jag vill bestämt hävda, nu sticker jag ut hakan på andra hållet, ska jag säga. Jag vill bestämt hävda att vi har inte för lite resurser i samhället. Men vi håller på att kasta dem åt helsike fel. Vi sitter och jobbar varje... Min fru är skolkurator, jobbar i elevhälsan här. Sen har vi då lagt extra pengar på första linjen och här. Och vi har inrättat en telefon en väg in här. Och så har vi liksom byggt upp massor. Och vi har nu en utökad elevhälsa och ville få extra pengar. För oss. Men är det någon som ser till så att vi jobbar på ett effektivt och bra sätt ihop? Du menar du bristen på samverkan? Ja, alltså jag tror det. Att vår utmaning för framtiden är att jobba kroka arm och jobba tillsammans. Vi pratar jättemycket samverkan och hitan och dejtan, men jag tror att vi måste behöva göra helt radikala grepp och faktiskt kanske slå samman våra pengar på sig helt och hållet. Till exempel, jag tycker det ska vara jättespännande att i någon kommun i Skåne testa att slå samman all elevhälsa, all socialtjänst, all barnhabilitering, you name it, alla som jobbar kring barn och unga psykiska hälsa och lägga det under en chef som fick testa och se vad kan vi göra här, hur skulle vi kunna utmana systemet och kunna hitta en bättre modell att arbeta ihop. För alltså, min dotter, återigen till henne, hon har dyslexi. Jag ska säga, det var ju ingen dans på rosor att bara få den utredd. Alltså, och då har vi ändå ett jättetydligt regelverk hur detta ska utredas. Men jag menar, då skulle man göra en pedagogisk bedömning i skolan av läraren. Sen skulle det göras en psykologbedömning. Och så tog det ju liksom 1,5 år innan det var gjort. Ja, sen var det 3 månaders väntetid till logopeden. Och så fick vi logopedens bedömning gjort. Och sen skulle det tillbaka återkopplas till skolan. Och så skulle vi ha möte där. Och så gjorde vi åtgärdsplaner. Och då hade det gått 2,5 år. Och vad hinner hända i ett barns liv på 2,5 år? Innan vi går över till det så vill jag bara bolla tillbaka till Yvonne. Skulle vi kunna slå samman, testa i en kommun i Skåne? Absolut. Det tycker jag skulle vara en väldigt bra idé att göra. Sen vill jag säga att det är ju inte så att vi inte samverkar. Det pågår väldigt mycket samverkan ute bland speciellt kommun och psykiatri. Mm. Men som vi båda är inne på, det kan absolut bli bättre. Ja. Sofia Melgren, du arbetar ju dagligen med de här frågorna. Vad är dina reflektioner? Hur skulle vi kunna jobba annorlunda? För det här verkar ju inte riktigt möta behovet som vi har nu. Nej, och jag tror det är precis som ni nämner att det är många saker som behöver hända. Och jag tror att vi behöver öka kunskapen faktiskt bland både våra ungdomar och föräldrar och gemene man i samhället kring hur livet ter sig och vad som är normalt och vad som inte är normalt. Hur kan man må och hur känns det i kroppen så att man faktiskt också kan känna igen vad som är alldeles vanligt mående för att identifiera det. För man blir ju också som man umgås och vi ser ju att man pratar mycket mer om det och det är ju jättebra att det kommer fram och att man vågar prata och vågar sätta ord på känslor och hur man mår. Men också att man inte gör sig själv sämre än man behöver vara eller också få verktyg att hantera sitt mående och vet vart man ska ta vägen och orientera sig med den känslan. Hur skulle detta kunna se ut? Ja, jag har lyssnat på några barn- och ungdomspaneler där de önskar öppnare elevhälsa där mycket mer tillgänglighet och att man ska skriva in i läroplanen att man ska lära sig mer om det här. Och det tänker jag faktiskt, ja, det kanske inte är så tokigt. Och jag tänker också att det finns föräldrautbildningar som man behöver ha lite verktyg. Vi lever i ett annat samhälle med andra utmaningar idag. Och det är ett ständigt flöde som vi behöver orientera oss i samhället. Där vi faktiskt så det skulle kunna vara en fördjupning till exempel inom området, inom ämnet hälsa, idrott och hälsa? Absolut, det tror jag säkert. Jakob, fredag studentkår. Vad tycker du om det här samtalet so far och behovet? Hur kan vi möta det bättre? Som vi pratade om innan, det är ett brett... Alltså, samhället som stort måste ta hand om det här. För att det är inte bara själva de här mottagningarna. Utan till exempel så måste bostadsbranschen också ta sitt ansvar. Man kan inte bygga miljöer som man mår sämre av. Dessutom så har det 200 unga idag enligt Hyresgästföreningen som måste bo hemma
inte av eget val utan det inte finns bostäder. Så att som sagt, det här är ju en bredare samhällsfråga än endast det vi pratade om här innan. Och annars så mycket resurser behöver tillföras. Jag kommer ju från ett perspektiv där jag representerar studenterna. Så att det är några steg upp från själva elever. Så att vi har ju mycket... Vi hör ju väldigt mycket om hur studenthälsorna urholkas. Så där är det helt enkelt ett finansieringsproblem. Om man tittar på... Nu pratar vi studenter som är högskolestudenter. Ja. Har ni någon statistik på hur måendet har förändrats där? Vi ser samma tendenser som till exempel den här undersökningen. Mm, jag förstår. Vi har mottagningar, vi har nämnt dem här, många olika varianter. Kanske vi skulle kunna tänka oss någonting annat. Du är lite grann inne på det, att man förändrar läroplanen. Mm. Hur skulle andra vägar kunna se ut som inte är traditionella mottagningar? Man kanske kan jobba med coaching på över nätet. Man skulle kunna jobba med grupper med ungdomar på ett annat sätt. Ja, våra ungdomar är ju ganska curlade. Men vi är skyldiga till det allesammans. Det känns som att jag döljer dig. Om vi kommer lite närmare bordet. Ja. Det är alltid bra finess. Så kommer närmare bordet och Gilbert och Sofie också. Okay. Så kan vi hänga så kan här. De också se. Ja. Så där, häng på. Bra. Nej, men jag tror, precis som flera är inne på här, att kanske man skulle lära sig hur livet fungerar. Att det finns upp och ner i livet. Det är inte konstigt att må illa. Det är inte konstigt att det gör ont i hjärtat om en mormor går bort eller vad det nu är. Jag är inte 100 på att alla ungdomar idag förstår detta här med att det är upp och ner i livet. Utan man har varit rätt så lycklig när man har vuxit upp, och ja, det kan ju vara ett ämne på schemat. Mm. Och det skulle kunna vara i skolan, skulle man kunna göra på något annat sätt? Gilbert? Ja, alltså jag tänker faktiskt, nu har jag inte, jag skulle tagit upp min iPad här och visat upp det. Jag tar faktiskt ett foto på min anslags, en whiteboard på mitt kontor. Mm. Där mina barn var precis innan slutet på sommarlovet började. Så var de uppe på mitt kontor och jag jobbade och höll på att greja det där lite. Och så skrev de på whiteboarden och då var det ett foto jag var tvungen att ta. Då har dottern rödmarkerat en massa där och så ut detta så har hon då skrivit "You are good enough". Och så ställde jag frågan, tog jag ett foto på detta, så frågade jag henne sen på någon dag senare. Det här du skrev, det var jättegulligt skrivet och liksom så. Vi har pratat om det i skolan. Det är viktigt att tänka på att jag faktiskt duger som jag. Och så hade vi ett långt resonemang om det. Och det hade satt sig hos henne så att hon faktiskt skrev det på min whiteboard. Och så involverade jag sonen också i det. Och det är ju jätteviktigt för oss som vuxna att prata med våra barn om, och också andra vuxna, alltså prata med alla barn om det. Men att man duger som man är. Att liksom det är helt okej. Okay. Och ibland mår man dåligt och ibland mår man bra och det tillhör livet. Så jag tror det är jätteviktigt det vi är inne på. Men sen har vi ju en föräldrageneration, inte bara curla, utan som också är ganska frånvarande, vill jag nog säga. För vi är upptagna av så mycket annat. Så jag tror det är också viktigt att på BVC, mödrahälsovård, var vi än är, att våga prata om att vara närvarande för sina barn. Att bli förälder är inte samma sak som bara skaffa barn och sen ska det sköta sig själv. Nej, eller så ska man vara kompis med. Nej, det är det verkligen inte. Men att man faktiskt måste vara närvarande. För det tror jag är en viktig orsak. Alldeles strax ska jag bolla ut frågemöjligheter till er. Jag tänker lite djupare på det här med andra vägar som inte är helt traditionella och utforskade. Jakob, om du tittar på dina studenter, eller inte dina, men studenterna som du arbetar med. Skulle en coaching via en app, eller inte kanske just en app, men via den digitala världen kunna vara en avlastning och ett sätt att både informera och hjälpa till? Det finns ju tydliga exempel på det här redan, och där det kan vara lösningar, men man måste också vara medveten om riskerna där, och många av de förslag som finns nu via appar är ju någon form av betaltjänster, och då är det ju viktigt att svenska samhället tar sitt ansvar. Det ska ju inte vara meningen att man ska behöva betala via en app för att få hjälp, utan då ska ju studenthälsorna finnas eller på de andra nivåerna i samhället. Ja, det var ju förfärligt om plånboken kunde bestämma eller fick bestämma på det sättet. Lanserades en ganska ny app, eller den känns som heter Blue Call, som jag sätter på igår faktiskt första gången. Och där har de olika nivåer, så gratisnivån, och sen kan man få mer kvalificerad vård, men det kostar också. Ja, precis. Sofia? Ja.
Nej, men jag tror absolut att man ska använda sig av, det är ju faktiskt på nätet som de unga finns. Mm. Så att det, absolut ska man jobba med den möjligheten, och det finns otroligt många möjligheter redan idag, tror jag, och där kanske vi behöver bli bättre på att guida dem, så att det kanske är mer, alltså att vi kan hjälpa dem att söka hjälp. För det är ju inte alldeles lätt att navigera, och det är också ett stress, en stress att liksom hitta rätt och veta att, att jag får evidensbaserad information och att jag är trygg och säker, och om det skulle vara så att jag mår mer än dåligt, vad ska jag göra då? Alltså, vad finns det då? Vart ska jag ta vägen? Och att jag ska göra det nu och inte sen. Ja, alltså detta är ju en jätteviktig faktor. Vi har ju idag kontrollerar vi alla läkemedel som sätts in, och det godkänns, och tittar vi på läkemedelsindustrin här bland annat, just det, tittar, nej, alltså, nej, men det kontrolleras ju tredubbelt och kvadruppelt och allting, och vi kollar och kvalitetssäkrar och det ena med det andra innan man får ge ut ett läkemedel och börja medicinera. Det är inte lika strikt med men jag menar, våra coaching i vården finns ju ingenting. Det finns ju ingen som helst som går in och granskar de här hälsoapparna som finns så att de faktiskt håller måttet. De ger kanske helt felaktiga råd. Jag kan säga att jag har hittat några som faktiskt ger helt felaktiga råd emellanåt och hemsidor. Och det är väl faktiskt en viktig faktor som vi borde ha och granska. Och säga. De här apparna, de här hemsidorna, de är kvalitetssäkra, de är granskade, de ger goda råd, ger god evidens de gör. Och de här hänvisar för det. Det här andra här, de är inte godkända. Vi kan inte säga någonting om dem, men de här är. Och det tror jag är jätteviktigt, för idag finns det ju, jag menar, sök på nätet och du hittar ju både sann och falsk matematik, höll jag på att säga. Mm. Jag tänker, ni som politiker, skulle ni kunna lansera någon form av analys och just certifiering eller på något sätt göra det som du förespråkar, Gilbert? Ja, absolut. Det är ju, alltså, jag ser, det borde ske inte varje, om det nu inte görs nationellt, så det borde ske nationellt, ska jag säga. För att varje landsting skulle bygga upp den granskningen, det känner jag att det skulle bli väldigt tungrutt system. Vi får lägga 21 landsting som ska sitta och göra detta. Så att antingen om SKL ska göra det eller kanske en nationell myndighet. Mm. Absolut, jag tänker vi förstås att vi måste ju samarbeta över landet. Alla har ju inte lika mycket muskler som Region Skåne eller Västra Götaland eller Stockholm. Vi har ju mindre regioner som behöver ha samma utbud och tjänster där man behöver samordna sig i landet förstås. Så då behöver vi samverka och göra saker tillsammans och hjälpas åt så att inte alla sitter på hemmaplan och utvecklar och gör. Ja. Spott. Jag ska säga att vi försöker verkligen se till så att det blir god kvalitet på till exempel telefonrådgivningen. Så tidigare när det gällde första linjen, eller en väg in, så satt ju personal från psykiatrin på olika ställen. Nu har vi samlat dem så att de sitter i Lund allesammans för att hålla en så jämn kvalitet som möjligt på de råd som ges. Och sen så som ansvarig för psykiatrin i Region Skåne så ser ju jag också vilket arbete som pågår. Man försöker hitta nya vägar att möta ungdomarna redan i början när man mår dåligt. Så det är ju inte det att vi inte gör någonting, utan det pågår ett arbete hela tiden. Sen så kan man ju tänka en väg in, vet ni att det var 30 000 samtal, eller första linjen menar, 30 000 samtal förra året. Ungefär, det är högt tryck. Ja. Högt tryck. Nu vill jag gärna ha lite högt tryck från er, lite frågor. Underbart, vi har en representant från Suicide Zero här bak. Vi är glada att ni är med. Berätta gärna vad du heter och vad du vill fråga eller reflektera kring såklart. Nu hörs det, precis. Alfred Skogberg, generalsekreterare för Suicide Zero. Det finns ju definitivt en uppenbar systembrist i svenska skolor, och det är att det finns alldeles för få kuratorer med behandlarkompetens. Det finns ju skolor som har en kurator på 2000 elever, och då delas ofta skolorna delar samma kurator med kanske 4 skolor. Och alltså, det är som att ha en brandman på hela Gotland. Det säger sig självt att är det för få kuratorer, så hur ska de mäkta med tanke på hur det ser ut med den psykiska ohälsan? Så jag undrar, Yvonne och Gilbert, vet ni hur många kuratorer det finns i skolor i Skåne per antal elever? Akademikerförbundet SSR, de rekommenderar en kurator per 300 elever. Och jag har hittills inte stött på någon sån skola som har den kvaliteten. Men vill man rätta till psykiska ohälsan bland ungdomar, så är ju det en av de absolut första stegen. Se till så att det finns tillräckligt med personal som kan ta hand om de elever som behöver stöd.
Tack för det inspelet och den frågan. Ja, jag vet inte hur många kuratorer det finns i Skåne per elev. Eller hur många elever per kurator. Däremot så vet jag ju, eftersom jag själv är socionom, att när det gäller besparingar i skolan så är väl kuratorer bland det första man drar ner på, ungefär så. Jag kan ju se en utveckling de senaste 25 åren. Tidigare fanns det ju en skolkurator på varje skola. Men, på varje fysisk skola? Ja. Mm. Och så är det ju absolut inte idag. Men det har ju varit besparingar och nedskärningar, tyvärr. Några andra, Sofia, så vill du svara? Precis. Jag har ju som sagt också lyssnat på ungas beställning till samhället. Och det var precis det här de efterlyser. Och också att man behöver tänka på tillgängligheten. När är man på skolan? Så att man slipper gå ifrån lektioner. Alltså att man är tillgänglig. Det ska finnas en dörr när man behöver den. För jag vet ju inte riktigt när jag mår exakt dåligt. Eller så, där. Så att man behöver tänka till. Kan vi organisera oss eller jobba på ett annat sätt för att möta det behovet som vi har nu? Gilbert, vill du också? Ja, det är ju så att det finns ju inte en på 300, inte i närheten av det. Min fru är skolkurator, hon har 900 elever i gymnasieskola. Så det är klart det är jättetufft. Men vi måste ju också, då krävs det också en förändring av skollagen, ska jag säga. Som det är idag, hennes arbete är att hon ska se till så att eleverna mår bra så att det funkar i skolan. Hon ska inte bry sig om någonting annat. Det är klart att hon gör det för att allting hänger ihop. Människan är ju inte uppdelad, så att säga. Men det är ju inte så att skollagen stipulerar att du faktiskt ska ha så att du jobbar med helheten. Och det är måttet med 300. Då skulle du kunna jobba med helheten. Du skulle kunna jobba med helt andra delar. Men då krävs det liksom en nationell ändring av vår skollag. Den välkomnar jag i så fall om det blir. Och det är det jag är ute efter. Att det kanske skulle vara så att vi skulle kunna använda våra resurser smartare. Istället för socialtjänst och habilitering och det ena med det andra. Och faktiskt kunna jobba ihop kring helheten. För att en människa är ju inte uppdelad i små fack. Utan jag är ju hel. Förhoppningsvis i alla fall. Reflektioner, Jakob. Låter det som en bra idé? Just sammanslagen kan jag inte svara på. Det så här, men vi ser, det handlar inte bara om skolan utan högre utbildning är likadant. Just studenthälsorna, kötiden blir längre och längre. Och mår man dåligt så kan man inte vänta 3 månader för att få träffa en kurator. Men det kan accelerera rätt så snabbt. Vi tar en fråga till. Jonna Söderberg sitter här. Presentera lite grann vad du jobbar med. Ja, jag är verksamhetsansvarig för Staff & Life i Sverige. Vi arbetar med mental träning i skolan. Och det vi diskuterade nu handlar mycket om hur vi löser problem. Hur kan vi bemöta ungdomar som inte mår bra? Men Sofia, du var inne på att det står ju i svenska skollagen, både i grundskolan och på gymnasiet, att i Lgr 11 kapitel 1 och 2 att vi ska ta hand och träna barnens personliga utveckling. Men jag ser fortfarande i många delar i landet att vi köper in punktinsatser. En vecka mot mobbning, en vecka mot alkohol och sen tar vi någon projektdag mot något annat. Utan att det finns en utvärdering. Hur ser man i Skåne ert samarbete? För jag håller med, det måste bli ett kedjetänk där preventiva insatser går hand i hand med problemlösande aktiviteter. Hur ser ni på strukturerat mental träning, självledarskap i skolan? Tack. Yvonne och Gilbert får svara på den. Ja, alltså, nu sysslar jag ju med regionpolitik, ska jag säga, så att jag kanske inte ska vara helt förmäten och säga vad man ska göra i skolans värld och inte göra. Men som jag var inne på innan, så tror jag att vi måste sluta tänka i stället. Jag skulle verkligen vilja testa det här. Jag återkommer till det. Testa att slå samman alla våra resurser. För då skulle man kunna jobba med allt detta. För idag säger vi att skolan ska göra ditten och skolan ska göra datten och skolan ska uppfostra och vi ska göra det ena. Och det kanske vi inte ska lägga på våra lärare att göra alla de delarna. Men vi kanske skulle kunna, under skolans hatt, tillsammans lägga in mer av samhällets resurser och kunna jobba väldigt mycket mer förebyggande och många andra delar. För då har du ändå arenan. Det är där vi möter alla våra barn. Vi möter dem tidigt i barnhälsovården. Sen möter vi dem i skolan. Och där har vi alla barn samlade oavsett vilken bakgrund du har. För det är ju det bekymret vi också ser i samhället. Att människor eller elever som har välutbildade föräldrar som är välmående får lättare hjälp, de kommer lättare till och du har en större chans att må bra i det. Medan elever som kanske, eller som kommer från en sämre bakgrund eller sämre, men alltså sämre förhållanden och fattigare och så, har mycket, mycket svårare att ta till sig det. Och det också kommer, så att det hänger ihop. Så att hade vi kunnat jobba så tror jag att vi skulle kunna lösa mycket. Mer sammanhängande. Mm. Jag ska säga också, det är ju lite grann en ödesfråga att vi faktiskt löser detta här och ser till att lösa det ganska snabbt. Att vi
kan ordna någon form av förebyggande behandling för våra barn och ungdomar. Vi vet att de som har en lättare psykisk åkomma som unga oftare blir patienter inom psykiatrin. Och vi vet också att de som är vuxenpatienter inom psykiatrin har mycket sämre somatisk hälsa. Så att det är ju ett gigantiskt samhällsproblem om vi inte kommer till rätta. Så därför känns den diskussionen jättebra. Mm. Vi har en fråga till, eller en reflektion. Hej, jag kommer från Ingeberg Brynjet. Jag kommer från Båstad kommun och jobbar med elevhälsa. Gärna lite närmare. Tack. Jag kommer från Båstad kommun och jobbar med elevhälsa. Men jag har ett par reflektioner. Jag var på Västra Götaland och där har man då på några seminarier igår. Och där har man då som mål att alla ska ha en fullföljd skola. Alltså i regionen då. Jag tänker det hade ju varit trevligt om man hade haft, för det är ju ett sätt att häkta samman, att man har ett gemensamt mål kring den här biten. Eftersom det är en av de största framgångsfaktorerna att man faktiskt går ut. Det vet vi. Men sen var det en annan sak jag tänkte på, att det var rätt många år sedan jag frågade regionen då, BUP, hur håller ni på att jobba med internetbaserad KBT till exempel, vilket man vet är en väldigt stor framgångsfaktor på lättåtkomlig, och man når killar och så som man kanske inte når i vården annars. Och då så sa man att man höll på att jobba på det, men det är som sagt, jag har inte sett någonting. Nej. Så är det. Tack. Har det blivit någon uppföljning av det som du hörde här kring internetbaserad KBT-behandling i regionens regi? Jag vet inte hur långt man har kommit. Och hade det varit igång skarpt så hade jag ju vetat det. Så tyvärr blev jag svaret skyldig. Jo, det var som så, för att svara på det. Det är nog 5-6 år sedan. Så drogs det igång, det började. Och sen kommer jag inte ihåg exakta orsaker. Men av någon anledning så föll det för att det höll inte måttet. Så det var det föll på där. Och sen så har det gjorts ett omtag. Om man håller på att jobba på, men det görs nog nationellt, tror jag, att man försöker hitta något med internetbaserad KBT nationellt. Inte bara Region Skåne, utan till helheten. Ibland är det ju så att man behöver gå före som region. Man behöver vara modig och kanske skruva på saker som den nationella nivån inte riktigt har mäktat med att skruva på. Skulle vi kunna, nu vänder jag framförallt mig till regionala politikerna, skulle vi kunna göra något nytt och lite grann inne på det här samordningsarbetet? Skulle vi kunna vara en testbädd för någonting? Skulle vi kunna gå och göra någonting, ett riktigt stort omtag för att se och kunna se och applicera det då i andra kommuner och regioner? Nej, men det som Kjellberg föreslår, att man faktiskt skulle ta och slå ihop sin kompetens och pengar. Det på borde så. Vi kunna göra inom den lagliga ramen vi har i naturen. Det skulle vi kunna göra, men jag tror att man ska vara försiktig när man gör det. En försökskommun eller en försöksstad eller sådär, det behövs nog. Och det är ingenting man ska. Det är så pass allvarliga frågor så vi ska inte hasta fram det. Ja, det går ju inte. Skulle det vara intressant för SKL och till exempel en kommun i Skåne skulle prova ett annat sätt att jobba, mer helhetslösning? Kanske närmare skolorna, närmare fler kuratorer som kunde få. Det är ju klart att det är intressant att följa, för man behöver ju tänka till, och samverkan är ju enormt viktigt. Att vi behöver ju samarbeta kring svåra frågor, för människan är ju en hel person, och det ska ju följa genom hela livet förstås. Så att det är så jag finns ju på olika ställen genom livet och behöver ha samverkan kring mig. Vi måste organisera oss därefter, tror jag. Saknar vi resurser? Du tyckte inte det, Gilbert. Behöver vi mer pengar, eller är det inte det som är problemet? Vi behöver mer pengar, definitivt. I Region Skåne så har vi landets lägsta landstingsskatt. Och det finns ingenting som visar att skåningarna är friskare än några andra i Sverige. Så vi behöver mer pengar. Sen är det pengarna inte den enda lösningen, utan vi behöver också se över hur vi arbetar. Men där skiljer vi oss i vår övertygelse, tror jag. Det vet vi. Jag tänker inte på den debatten här. Det finns andra forum där vi tar den skattedebatten, inte här idag. Den håller vi undan. Men eftersom du fick säga att ni inte behövde, så måste Yvonne få säga att hon... Absolut. Ja, så har vi... Men det vill vara tydligt med att jag tror inte att själva området som sådant behöver för mycket eller mer pengar. Alltså, för vi lägger enormt mycket resurser. Vi har skjutit till fantastiska resurser
ansvar från samhället. Både stat, regering och kommuner har lagt massor med resurser på barn och unga psykiska hälsa under de senaste 7-8 åren. Det vill jag bestämt hävda. Men vi har puttat in dem i små fack hela vägen. Och när man har ökat resurserna med så mycket som vi ändå har gjort i samhället utan att vi har fått bättre output, för det har vi inte, så måste vi fråga oss, gör vi rätt saker? Och sen kan det vara så att vi har skurit ner på studenthälsa och så. Jag menar, bara för att man säger generellt ett svar att man inte behöver mer pengar, så innebär det inte att det inte finns YR som inte behöver mer pengar. Men totalt sett så har vi lagt in massor med mer resurser från alla politiska nivåer. Alla regeringar har lagt det, men vi har inte fått ett bättre output. Jakob, jag ser på dig att du tycker definitivt att det behövs mer pengar, eller hur? Studenthälsan har ju den situationen att de finansieras av utbildningsmedel till högre utbildning. Och de har urholkats de senaste 25 åren. Och där är det så att vi ber om pengar för att bara hålla uppe god pedagogik inom utbildningen. Mm. Och ni sitter ju lärosätena på det, alltså i en sådan situation att de ska välja mellan studenthälsorna eller god pedagogik i klassrummet eller runt, alltså lärande miljöerna. Och oavsett så förlorar ju studenterna, för att antingen så mår de sämre eller så får de sämre utbildning, och det gynnar ju ingen. Det är inget bra val att göra, nej. Jag förstår det. Det sitter några ungdomar här bak. Härligt, upp med handen, bra. Så jag kanske inte är ungdom, men jag är ordförande i samma organisation som Jakob kommer från. Och jag tänker lite, jag är en del av två världar, jag pluggar till gymnasielärare också i Skåne. Så det här är ju självklart varmt om hjärtat. Men någonting som jag tänker, det här handlar ju inte bara om sjukvårdsinsatser, utan det här handlar ju också om ett extremt prestationsfokus vi har i samhället. Det är inte bara digitala miljöer som stressar och allt sådant, utan rent allmänt så handlar det extremt mycket om att vi pratar mer och mer om nyckeltal. Det blir prestationsbaserade resurstilldelning, prestationsbaserad styrning. Och där tänker jag mest att det vore fantastiskt att se ett politiskt ansvar. För ni kan fortfarande påverka inom era politiska partier. Så att vi inte ser den typen av styrning i framtiden. För det drabbar på precis alla nivåer. Och det kan man påverka även om man sitter i landstinget. Ja. Tack för det inspelet. Mindre prestationstänk och nyckeltal, vad säger ni? Vad kan man göra åt det? För det är klart att prestationstänket påverkar ju den psykiska ohälsan. Det kan vi nog vara ganska överens om. Ja, men det gör det ju självklart. Mm. När det gäller skolfrågorna så har jag är inte alls insatt i dem. Jag vet ju att det är samma diskussion inom sjukvården. Det är nyckeltal och det är att det är olika kvalitetsregister och man mäts överallt. Det är ett samhälleligt problem, tror jag, som vi kanske inte löser här. Nej, det är svårt att lösa här, men det är viktigt att lyfta frågeställningen. Samtidigt så är det ju så att alltså, jag vill ju inte se en sämre kvalitet på utbildningen. Jag vill inte se en sämre kvalitet på sjukvården som vi har, utan jag vill ju se bättre kvalitet på utbildningen. Jag vill se bättre kvalitet på sjukvården. Så att hittar vi den sättet att premiera så att vi får bättre kvalitet på saker och ting utan prestationstänk, så absolut. Det är väl jättebra, men vi har ju haft ett antal år där vi inte har haft prestationsbaserat innan, och då såg vi också att den psykiska ohälsan, det är inte så att den psykiska ohälsan började öka så när vi började ha prestationsbaserat, utan den ökade ju liksom under en längre tid. Man kan ju tycka i takt med att vi blir mer digitala att vi kanske skulle kunna vara bättre på att planera i skolan. Jag till exempel har en dotter som går i gymnasiet och det är katastrof. Absolut. Det finns ingen som helst digital planering. Hon kommer hem idag, veckan har vi fått 6 prov. Mm. Så jag vet inte, jag lärar om att de andra 5 har lagt prov den här veckan. Nej, det vet de inte. Så går jag till läraren så har ni ingen digital kalender för planering. Den är så dålig. Den kan vi inte använda. Det känns som att det borde finnas saker att göra där för att underlätta, att minska prestationen och göra det bättre planeringsmässigt. Absolut. Jag tänker vi ska alldeles strax avrunda, och då vill jag be er komma med en slutreflektion. Om du får önska någonting, Jakob, du har 2 politiker här. Vi har pratat om att göra kanske ett test i Skåne, att en kommun skulle kunna vara prova en ny lösning för att göra det mer sammanhållet. Är det någonting du skulle tycka var bra, eller vill du gärna fokusera på någonting annat och skicka med? Just när det gäller till alltså landsting och liknande, alltså ta ansvar och ha samarbete med studenthälsorna, för de går på knäna i hela Sverige. Det finns rapporter verkligen från i stort sett hela Sverige som säger det. Och
ofta så brukar man som student bli dåligt mottagen i själva primärvården just på grund av att de anser att det finns studenthälsor som har expertis. Mm. Men när de inte har råd att hjälpa till så måste man gå vidare. Mm. Och där krävs ett bättre samarbete mellan både då lärosätena och landstingen. Tack. Sofia? Ja, jag tror ju ändå kunskap är makt. Kunskap så jag är tror makt. Faktiskt att vi behöver jobba med att utbilda alla, från stor till liten, utifrån behov. Så det förslaget här från Star for Life har någon mer mental träning i skolan? Är det ja, som är också om alltså hur man mår i kroppen och hur det kan kännas att vara människa och mer självkännedom. Och det gör ju att man står trygg. Och jag tror också att man behöver som förälder veta hur utvecklingen av barn och ungdomar, hur det ser ut och också kopplat till den kontexten som vi finns idag, tror jag. Och sen så ser jag förstås också att man ser nya goda exempel på arbetsmodeller, för jag tror också att vi behöver arbeta och möta det här på ett annat sätt än vad vi gör. För att utvecklingen har rusat framåt snabbare än vad våra organisationer och traditionella arbetssätt har hunnit med. Så mer kunskap hos både ungdomar och föräldrar och möjlighet att testa nya samarbetsformer. Och även hos professionen då förstås, professionen behöver vi också ha. Ja, alltså det jag håller med om båda, alltså det är ju, så är det ju. För kunskap är makt och vi behöver ha mer kunskap på alla nivåer och så, men också våga. Men också att vi behöver alla, tillbaka till det som min dotter skrev, för jag har burit med mig det ena, så är det, we are good enough. Det är det. Och det är väl viktigt att ha med oss. Men Skåne, vi vill ju inte vara good enough, vi vill ju vara bäst. Ja, fast för mig är det viktigt att vi särskiljer. Det är klart att jag vill att Skåne ska vara bäst, alla gånger, alltid. Men ibland så måste vi ändå liksom ha med oss att vi som människor. Ja, det är fine med. Det är en helt annan att we are good enough. Jag tänkte mer er möjlighet nu att spetsa till lite grann. Ja, men jag tänker ju med att vi ska se till att dra igång det här försöksprojektet i Skåne. Det är ju min ambition såklart. Yvonne. Vi har genomlyst all psykiatri i Region Skåne. Det var mycket sämre förr än vad det är nu. Och då pratar jag för något år sedan. Och vi har ju också genomlyst barn- och ungdomspsykiatrin. Det finns en åtgärdsplan eller en lista där man arbetar av de förbättringar som behövs göras. Och den här listan ska vi ju uppdatera ständigt och ha ett ständigt förbättringsarbete inom barn- och ungdomspsykiatrin. För det duger inte att vi har så många ungdomar som mår så illa. Det är vi alldeles överens om. Jag tänker att om vi ses här om ett år så kanske det är så att det har provats någonting. Jag är glad, om vi ses här om ett år så är jag glad att vi har kommit igång med det. Så långa processer har vi i offentlig sektor. Så har vi kommit igång med det om ett år så är jag jättenöjd. Utmärkt. Tusen tack för att ni kom och lyssnade och spelade in reflektioner och frågor. Och tack såklart till panelen. Jag tycker att de ska få en applåd. Så, och stanna kvar. Det börjar ett nytt seminarium om 15 minuter.